Välkommen tillbaka. Idag har vi måndag och vi startar upp så som vi brukar måndagar med lite pappersjobb. Men nu är det lite annat pappersjobb. Kolla, det här är pappersjobbet. Jag bytte pappersjobbet från fyrkantiga A4 ark till det här. Ja, mer i 3D. Det var roligare att jobba med papper på det sättet. Ja, det är lite mer julinspirerat. Ja, men det är bra. Nu kan man ju tro att det här är julklappar som slås in. Och det låter väldigt tomt. Väldigt tomt. Mm. Det är ju bara tomma kartonger. Här har vi några fler. Sen står det ett gäng nere i källaren också. Det här är dekoration till Noas epa. Imorgon är det Lucia. Och då är det epa Lucia-tåg här på byn. Det här är väl någon tradition som jag tror typ började i fjol eller året innan eller någonting sånt där. Ingen aning. Vi har ju inte haft liksom barn i den åldern så vi har kanske inte tänkt på det. Ingen aning. Det har vi visst. Ja, men vi har inte haft någon epa. Vi har inte haft någon epa. Ingen epa-unge. Nej. Det, ja, vi har, nej, precis. Vi har inte haft någon epa-unge. Nu har vi en sån. Ja. Och då behöver ju hon givetvis vara med på detta. Så vi har ju diskuterat lite fram och tillbaka och brainstormat och försöka komma med olika förslag på hur ska vi göra detta. För att alltså Moa har ju varit med i den här diskussionen. Hennes första tanke det var en Lucia-krona. Hon gjorde en liten googling. Nej, vänta nu. Det här med Lucia-krona, nej. Det är så 2020 eller 21. För det har alla gjort redan. Så att nu skiter vi det och så gör vi en liten annan dekoration. Och nu tänker vi julklappar, vi tänker ljusslingar, vi tänker kanske en tomte. Vi får se vad det blir. Men vi börjar. Vi behöver de här som en grund i alla fall, är planen. Ja, ganska stora paket som grund. Sen så bygger vi efter det på något sätt. Yes, så att nu håller vi på att liksom stöd. Står in här. Hon själv, Moa själv gjorde det igår. Men nu håller vi på liksom att... Jag hämtar lite mer kartonger om det är på. Ja. Jag har till och med engagerat min mamma att fixa kartonger också. Det här är ett stort event. Det har man hela släkten engagerad nu. Ja, så att det håller vi på med just nu i alla fall. Så får vi nu hänga med när du pimpar den här epan och se hur det går på epa Lucia. Hey there buddy. It's just me again. Came into my mind last night, so I'm just checking in. It's been far too long now since I last saw you, my friend. So happy Christmas. Ja, och så var det här med Lucia linne då. Moa blev ju inte Strömsens Lucia, men däremot så är hon ju med som tärna och det är läge att stryka Lucia-linnet. För i Strömsen så har de valt att kröna Lucian den 12, alltså i måndagen, alltså idag. Och det är väl ganska smart. Tidigare år då har ju de krönt Lucian på kvällen på Lucia, alltså den 13, men då har de redan varit igång hela dagen. Alltså, de har ju uppdraget att lussa på massa olika ställen. Det är företag och äldreboenden och allt vad det nu är. Och så har de haft avslutning i kyrkan. Och det har väl hänt mer än en gång att Lucian har liksom svimmat, tyckt att det är för jobbigt, börjat grina. Alltså det blir för mycket liksom med allting på en och samma dag, tror jag. Så det är nog klokt att de kröner Lucia idag. Och så har de alla de andra uppdragen imorgon. Mitt uppdrag i det hela, det är ju det här då. Så jag ska ta stryka Lucia-linnet för typ 3/4 gången i år. Sometimes it's too much to handle. It's like I'm losing control. I'm struggling in the crossroads of being too warm or too cold. Hey there, buddy. It's just me again. You walked out of my life that time. And I guess I'm still one. Vi sitter i bilen. Vi har varit och hämtat paket, lämnat paket, varit och köpt en tätningslist till våran altandörr, för den har liksom ramlat loss, den gamla, så vi har köpt en ny. Känner jag nu att jag satt. Det är ingen brådska alls.
Vi är borta vid Eriks jobb. Han besöker in nu för att leta reda på Erik. Och vi skulle få ta två stycken skivor som var slängda. För att använda... Nu ska jag sända en lampa här. För att använda till det där bygget nu då, av Moas EP imorgon. Vi ska se om man hittar han här inne. Sen är nog tanken att vi ska åka och hämta barnen. Klockan är, jag vet inte vad den är, 3:30 kanske. Lite tidiga, men kan man hämta tidigare så gör man ju det. Det är våran plan just nu, att vi är ute och åker. Men det är så jäkla kallt. Alltså våran bil, den tar väldigt lång tid att värma upp eftersom den är så stor. Och vi har inte varit ute och varmkört den innan. Eller haft på, vi har en sån här värmeknapp. Det negativa med bilen är att vi har ingen knapp inifrån. Utan knappen för värme finns i bilen. Så man måste ut i bilen för att trycka på knappen. För att sen då gå in och invänta att man ska få det varmt. Det måste vara någon som inte riktigt tänkte till där. Tanken är väl att man ska kunna trycka på den in och komma ut till varm bil. Nu vet jag också att det finns en sån här knapp där man kan ställa in tid. Men det är inte alltid man vet när man ska åka iväg. Så att då, ja, lite svårt. Men jag väntar på att Tampus ska komma ut igen för att ha hämtat de där skivorna. Och sen så åker vi till förskolan. Thank you.
Lucia-morgon och vi är på väg ut. Barnen är iklädda, tomtar, lucier, pepparkaksgubbar och allt vad det nu är. Och vi är på väg ett ljus. Vi är på väg för att lämna Nils och Signe på fritids. Och sen ska vi vidare till Birk och Turis förskola att äta frukost där faktiskt. De har inget Lucia-tåg utan de bjöd alla föräldrar på frukost. Så att vi ska dit. Nu ska vi bara få in alla bilen. Alla får det. Inte dåligt. Hej. Man ser bara ljusen idag. Kommer du tomtenissen? Ska du komma? Kan du hjälpa mig? Hopp! Blip! Och hopp! Det var jag! Det var du! Det var kallt, ja. Ja, det går. Hade inga vantar. Nej, vantar. Oj, den här har frus också. Va? Gud, vad har hänt med den här? Jag måste öppna. Nej. Här är de ljusa, vad mysigt. Ha? Ja. Vi har varit hemma ett tag och gjort lite administrativt arbete som att redigera och sådana där grejer. Nu är tanken att vi ska gå ut och fixa med Moas epa. Vi var ju på fika, frukost på förskolan i morse, jättemysigt. Det var inte så många där, jag tänker att många är sjuka och sådär. Men jättemysigt, liksom utan stora, alltså enkelt men mysigt. Han försöker att flytta bilar, för nu ska vi flytta våran bil, alltså stora bilen, så att vi kan ställa Moas som bakom man säger. Och sen börjar byggandet. Vi får se hur det går. Det är skitkallt ute. Så jag satt på mig pannband. Tagit vantar så man ändå kan röra sig. Han ska bli så otympligt. Och sen så. Kom här Muffe. Moses, kom. Sen ska vi helt plötsligt börja. Eller helt plötsligt. Helt enkelt börja liksom bygga. Så vi ser vart vi hamnar. Vi har ju någon slags bild. Men om det blir som har tänkt oss. Det vet vi inte. Utan det får vi se. Ja, det här blir kul. Låt som det går så där. Vi ska se om vi kan få liv i den. Eller så hon kör ju inte själv och hennes kompisar som brukar köra den åt henne har inte varit hemma, så att den har ju stått nu i kylan. Den låter kall. Det går inte riktigt som vi har tänkt oss kanske idag. För det första så är det skitkallt. Så att, ja, det är därför jag får mig här fortfarande. För att det är kallt. Sen skulle vi gå ut och starta epan. Så smet Moses ut. Så vi var ute och letade efter han en timme. Eller vi letade inte. Utan vi hittade han ganska fort. Men han är inte riktigt drillad för att komma när man säger kom. Så att han tyckte det här var en skitrolig lek. Så vi har lekt nu i området här. I ungefär en timme. Har vi gjort.
Han äter godis och vi har sprungit efter och han har sprungit och lekt och det har varit jätteroligt tycker han. Sen så fick vi inte igång epan utan den står nu på laddning med elverk och vi har motorvärmare i. Min mamma och hennes gubbe var hit för att kolla läget för de var, ja, funderade på om vi fick igång och om vi behövde hjälp så de kom med sin bil. Skruvdragaren behöver du. Ja. Fast inte den här, eller? Jo. Eller ja. När vi lånade ut valmaskinen där. Mm. Ja, precis. Nej, men så att de var hit. Men jag tror inte vi behöver hjälp nu. De var här i alla fall med bilen för att försöka hjälpstarta. Ja. Nu ska vi försöka bygga. Grejen är att det är liksom 100 minusgrader ute ungefär. Vi kommer frysa järn. Nej, men alltså det var verkligen så här. Mina händer är helt stelfrösna. Så att nu försöker vi bygga på köksbordet. Sen kommer vi få öppna de där dörrarna och gå igenom över altanen för att komma ut. Men det här är för överlevnadens skull. Vi har ytterligare ett problem. Vi ska använda kartong för att ha som underlag. Så ser jag här, titta. Det är skitkallt ute. Det står no frost på kartongen. Jag vet, det är skitkul. Det här har jag lärt mig av Erik. Ja. Han är min inspirationskälla till sånt här. Alltså tanken är ju nu att ha de här som underdel. Och så lägger de här uppe på som golv. Men jag tror att du får lägga den ja, så där. Och så lägga på en till för att liksom alltså, överlappa. Så. Och så den där bredvid. Där. Och så får vi skjuta in den där. Då, så den blir... Alltså vi tänker att det ska vara... Jaha, det var... Den ska vara så här lång. Så att vi gör så här. Ja. Ja. Så. Sen måste du på något sätt sätta fast dem här. Kan du skruva fast dem? Ja, det kan du. Ja. Så att du får ett fint underlag. Alltså, skruva fast en kartong. Det är inte alla dagar. Men... Nej, det ska vara riktigt, eller? Ja. Och hur tänkte du annars då? Nej, det ska vara riktigt gjort. Bingo och klämma på, liksom. Nej, det blir inte. Nej. Ni kanske undrar för Moa själv inte med att fixa med det här. Det är ju för att hon är väl lussa hela dagen idag. Hon blev ju inte Lucia utan en tärna. Men de skulle lussa från, vad var det, från 7 i morse till 4 eftermiddag. Var det så? Jag tror det. Så att hon var uppe innan 6 i morse. De skulle träffas i kyrkan klockan 6 för att sen börja lussa vid 7. Så att därför är hon inte med på det här. Hon är fortfarande ute och lussar idag. De, jag vet inte, de skulle på typ så här 15 ställen eller något sånt här och lussa. Så det var heldagsprojekt. De är ledare från skolan allihopa idag för att göra det. Därför är det här vårt projekt. Nu ska jag se. Jag har en liten fundering på om vi ska försöka få till. Vi ska sätta på de här stora paketen på det här. Men jag funderar, alltså jag vill ha en julgran. Så jag funderar på om vi ska göra liksom en låda. Så lånar vi Signes julgran här uppe och sätter på den. Och sen bygger vi med paket runt den julgranen. Men eftersom den julgranen är ganska liten så behöver den liksom en platå att stå på för att komma upp lite grann. För annars försvinner den från, alltså under paketen. Det är min plan just nu. Nej, alltså jag känner mig lite såhär, nu får jag panik, jag vill börja grina, ringa mamma, du vet nu är jag i den känner jag, det blir inte bra, ring en vuxen. När Moa kom hem bara, nej, vi kommer få skäll. Vi kommer få. Okej, det är bara att köra på. Ja, nu har vi börjat. Vi håller på att jomsa på med den där nu. Men vi ska se om vi kan få upp den på bilen. Och om vi får igång bilen framförallt. Nu har det stått på ganska länge. Så vi hoppas på det. Han ser precis ut. Vi ska klä på oss. Vi överlever det här. Så gott som vi har haft. Alltså vi är vana att inte ha så kallt. Men man vänjer sig ganska fort. Det är som när man var utomlands. Så man tycker att 28 grader var kallt på kvällen. Men det är för att det var 40 grader på dagen. Nu ska vi se.
det låter som en bil. Jajamän. Då raggar du lite epa då. Jajamän, det är här, det är coola grejer. Det var länge sedan jag raggade epa. Det var ju någon gång i september eller oktober kanske. Vart lite sugen nu. Ja, precis. Så äntligen fått igång den vill man ju dra ett raggar varma. Men så vi tog ju bara hela dagen typ. Ja. Nej, nu ska vi åka och tanka till dem så hon kan köra den här ikväll. Eller inte hon, men åka i den i alla fall. Och här har hela dagen snart gått. Tänk att ett litet projekt med en liten epamojäng kan ta en hel dag när det börjar liksom att jävlas lite grann. Men äntligen så har vi ju fått ut våran skapelse på epan och nu ska den säkras, sättas fast och sen är det liksom ready to take off. Så här har vi då Erik kommer få överta ansvaret för fastsättning av den här gängen. Vad jag ansvaret? Ja, du får ansvaret. Ja. Därför att... Ja, precis. Det är alltid skönt att lämna över det sista ansvaret på någon annan. Nej. Jag var inte ansvarig för det här utan det var du. Nej, men... grejen är att jag behöver sätta mig och redigera så jag har inte hunnit jobbat någonting vid datorn som jag skulle göra. Halva min dag skulle vara praktiskt arbete, halva dagen administrativt arbete och nu har jag jobbat hela dagen med praktiskt arbete. Så att då är ju det kvar det där. Så att nu ska jag göra det medan du går ut och gör det där. Linda kommer få städa köket. Grattis till henne eftermiddagen här. Det är en fantastisk syn där inne jämt när vi äter. Men så ser det ut just nu och så får ni väl hänga med och se den här fina epan sen. Ja. Går det bra eller? Ja. Vi kanske kan sitta där bak. Stjärnan är tänd. Paketen på plats. Tomten på plats. Och Erik är på plats. Hoppa! Och nu är det ju då bästa pynt. Och då har ju juryn sammanträtt och kommer fram till följande. Nummer 3. Så får du ett pris på 500 kronor i köpmannas checkar från begravningsbyrån Kerstin Lindqvist. Moa Fridland. Varsågod. Grattis. Då har vi kväll här och epa-lucian har varit. Och hur gick det här nu då? Ganska bra. Ja,
hyfsat. Inte helt bra. Nej, vi är ganska sur och missnöjd egentligen. Va? Hon kom på tredje plats. Ja. Man kan ju faktiskt vinna. Eller hur? Men det finns ju en första plats och sen andra plats och så kommer man på tredje plats. Alltså det är ju... Ja. Nej då, det är jätteroligt. Det var kul. Det var... Och den som vann och den som kom två var också värdiga det tycker jag. För det var snyggt. Jag såg aldrig tvåan. Så att det var värt, alltså jag tycker de gjorde en bra bedömning, de som skötte det här. Mm. Och vi är glad för Moa nu då att hon fick liksom kamma hem till det, det finns på det här stället. Ja, så det är ju bra. Så nu är det lite så här post-production depression som det kallas då, när man har gjort ett stort liksom arbete. Så nu är det ju över bara, oh, då sitter man där och bara, är man helt ihopsjunken och bara, oh, det linda, jag tror att det är håret. Nej, jag har duschat, jag inte. Jag har liksom sån här, ja... Mössfrid. Nej, jag är från hörluren faktiskt. Så här, så bara, ja, gamingfrillan, ni vet. Ja, så där så sitter vi liksom bara här och myser till det bara... Och så. Alltså det var mer jobb man kunde tro att fixa den där repan, kan jag meddela. Det var det. Ja, man tänkte att det här går ju fort, det fixar på ett par timmar och tjena. På hela dagen. Precis, så det var lite lång dag med det, men det var det också värt, ja. Så är det. Och nu ska vi ska avsluta snart här faktiskt också vloggen. Men vi ska avsluta med något så här lite roligt. Vi har ju vår trogna följare, Andreas, som har skickat post. Så då tänker jag att vi ska öppna det. Det här står mitt namn på, så då tänker jag att öppna det. Och det här står det bästa familjen, Fridland Engström. Vem vill öppna det? Moses, är det du? Vill jag öppna paket? Ja, vi kan öppna det där. Väl. Ska vi se. Du står ett och två på dem. Ja, ett och två. Okej, okay, ett av det här. Jag tänker att ni kan öppna det samma. Ja. Och ja, Lindberg är den som brukar ha proffs på att gissa så här. Vad är det här? Vi kan se paket. Har du känt på dem? Ja. Det här är pappanärs godis. Vad är det här? Här är det svårare. Ja, det är faktiskt svårare. Ja. Det är därför jag tar honom på. Mm. Ja! Det var det. Kolla. Favoritgodiset nu till jul. Gröna kulor. Ja. Och en lamp. Att vi är stjärnor hela familjen. Tänkt speciellt på mig då, i några vloggar, ja, jag vet att jag gillar de här nu, så tack så mycket. Jag har fått en lapp här då, du kan öppna det, kolla, så jag försöker tida det här, tänkte jag säga. God jul och gott nytt år, den bästa och fantastiska poddfamiljen. Fortsätt. Vi är toppen! Marianne, vi kan fylla på ljusstaten. Nej, jag har inte ätit någon. Nej, men nu kan vi ju börja smyga äta då. Jag äter den här. Ja. Oj. Tack. Är du med till dig då? Jag tar den där. För er som inte har hängt med tidigare år så är det alltså så att Erik brukar ju smyga äta Marianne ur våran ljusstake. Han hävdar själv att han inte gör det, men de försvinner ju av någon. Men det är himla konstigt, för han lägger tillbaks pappret efteråt. Ja, det ligger tomma papper där efter han har varit den. Och då tackar ju vi Andreas då, både för att Erik kan äta Marianne och vi får en fin ljusstake här i familjen liksom. Vi kan gå och fylla på eftersom. Ja, precis. Det är ungefär som den här bocken. Ja. Jävelbocken. Ja, det är det. Men, man är bara... Nej, det är ingen som väntar. Nej, nej. Men man kan ha vadslagning. Bara, vilken dag är bocken upprunden? Vilken dag har Erik ätit upp hälften av Marianne? Ja. Ja. Så är det. Mm. Hörrni, tack så mycket Andreas. Och tack alla som har hängt med här nu och kollat på den här vloggen. Hoppas att ni gillar det här. Det var lite ett annorlunda tema i den här vloggen än man brukar ha kanske. Epa är ju inget tema vi brukar liksom cirkulera så mycket kring. Men det var det mycket trevligt med Lucia-firande och allting, eller hur? Mm. Nu tar ni och tummar upp den här videon. Prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Och så hänger du vidare med oss.
Vi ses väl imorgon kväll igen. Morgon bitti kanske till och med. Kanske morgon bitti, just det. Det är lucka först där, klockan 7. Den får ni inte missa. Men också livesändning lördag kväll 21:30. Eller hur? Nej.